Vad är det du sprayar på? Jod. Fått jod förut, men likadant är det, fast det är ingenting. Det är för infektioner. Nej, jag tycker att du skulle pissa på. Så. Tar i marken. Ja. Tog i marken. Vet du den handen som är hos hästen? Nej. Nej. Det här vill de inte få koll på. Gud, det kommer att funka liksom. Tackan stod du i vägen. Sex, 12, 17. Hon har lättat över 20 kilo den här. Ser du vad stor hon är? Alltså hon har... Så, nu ska jag bara lite skvätt handen. 77.